Spelas in i straffområdet och skott utifrån. Här kommer det isländska målet. Det är utjämnat till Kalmar. Och inhoppande Troy Parrott överlistar Dahlberg. Molambi med hörnan och nicken i mål! Irland har vänt på matchen. Kommer inte åt bollen. Istället Irland som kan stänga den här matchen. Parrott sticker för Irland. Parrott vänder inåt, ut kommer Dahlberg och så chip!